alla mina ensamma rävar där ute. Jag vet hur ni har det. Jag vet hur ni fucking känner det. Skansen. Alla ställen där ni är inlåsta på. Förstår ni? Där är det Älvsjö. Där är Högdalen. Där är alla ställen där det finns fucking skog på. Det finns bara en räv. Det finns bara en räv som denna räv. Och det är våran egen räv, Måns Västland, Måns Västerlund. Förstår ni? Räv. Det här är en historia om en räv. Det är fucking kallt ute. Det är 2011 nu. Jag fryser, jag vill bara tagga hem. Så jag lägger den här snabbt nu för er. Förstår ni? Okej, 1, 2, 3. Rödräven har en kroppslängd på 180 centimeter. Till det tillkommer 20 centimeter kort svans. En vuxen hane väger omkring 118 kilo. Räven har en rödfärgad rygg, vit buk. Färgerna varierar lite mellan gulrött, rödbrunt, vitt och silvergrått. Självklart så firar vintern räven. Och räven firar vintern. Alla, förstår ni? Under vintern blir rödrävens päls längre. Den så kallade vinterpälsen håller djuret varmt under den så kallade årstiden. I början av våren faller räven lyftar till en kortare som har päls. En pälspäls, en pälspälspäls, en päls. Självklart, räven jagar. Räven jagar för att fucking överleva. Rävens vanliga läten är hest, kort, tjut. Eller ett stundom, ett kort skällande rawr, rawr. Så slutar med ett länge tjut. Dessutom måraren har även starkt fräsande ett harklande ljud. Ett harklande ljud. Självklart, rödräven käkar också, förstår ni? Part 3, hur de käkar. Rödrävar är allätare som vanligtvis under gryningen och natten, då är då de syns. Födan är huvudsakligen ostron, för de äter även makaroner med ost och massa ketchup, pasta pesto och Felix cornflakes. Räven jagar snabba byten på Stureplan, billigt slice. Hönsfiskar tar även ägg från olika lamm. Men vänta nu, stopp. Lamm föder ju inga ägg. Nej, det gör de inte, för det är lammkött. Vi jakt efter lammkött eller sorkar. Står räven ofta stilla och fokuserar längst in på klubben. Hoppas en blixtsnabb byten är uppenbart. Ja, han tar i alla fall sina byten och däckar, förstår ni? Det är så han agerar, han är en räv. Han är klok, han är smart. Han är listig som få, han är rödräv. Ett revir för en rödräv är mellan 5 och 20 kvadratkilometer stort. Det stora reviren finns mest runt Stureplans regioner. Spybarlar, Roy Berns och Café Opera. Det är där en rödräv som han hänger. Han är kladdig, kladdig som få. Han kladdar med de bästa, han kladdar med Peter Fogstrand. Räven är röd, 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 det är räven, listig räven, listig som får. Chick, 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 chick. Räven är röd, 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 det är räven, listig räven, listig som får. En röd räv pippar med flera honor. Efter pippet så ber röd räven hona tagga långt, tagga, tagga långt, bra, tagga långt, bra. Dunsa, ja, dunsa. Självklart är röd räven massa fiender, det är inte lätt vara en räv. Han har de värsta fienderna, det är de jag ska berätta om nu. Till rödrävens naturliga fiender räknas varg, lodjur, silverrygg. Fare som alla är ju silverryggor. Men antalet fällda individer är jämfört så lågt. Hur många rävar som blir överkörda. Okej. Hotet är särskilt inga betydelse. Människor i Europa på grund av dess djur förekommer mer med få individer. Däremot blir många ungrävar ibland påsatt av äldre hanar. I feel for your brothers, I know this. This is for every revs, for reason. Det är jättetråkigt att jag vill berätta den historien, det här är en sann fucking historia. I många berättelser och sagor beskrivs räven som klok och listig. Men våran räv var bara dum. Han blev skjuten. Peace out, där.